Här i en måleriverkstad i Helsingborg håller 9 personer på att fräscha upp sina kunskaper i yrket. Hälften av dem har gått gymnasiet men ännu inte fått jobb och andra hälften är nyanlända från Syrien som jobbat som målare i sitt hemland. En av dem som leder kursen är den pensionerade målaren Jan Thulin. Jag tycker det är bra beroende på att, för att de nyanlända får, att de kan prata svenska med oss. Och vi pratar överhuvudtaget ingen engelska här utan vi kör bara med ren svenska. Och då sätter vi, försöker vi kombinera ihop en svensk och en från Syrien för just svenskans skull. Det verkar att det går jättebra här. Vad tycker du om att vara här och lära dig och liksom träffa svenska kollegor och så? Ja, när jag arbetsförmedlingen ringer till mig och säger att du tycker om går till Juliellar, går till målares praktikformulär. Jag säger ja, jag kan träffa nya vänner, jag kan träffa en svensk människa. Jag kan veta hur svensk jobbar för målare här. Och kanske jag kan få jobb. Vad ser du för utveckling hos de som är med och deltar, både de nyanlända och de svenska ungdomarna? Utvecklingen på detta är kanske lite tidigt att svara på eftersom vi har bara hållit på en vecka. Men jag tycker det ser väldigt positivt ut allting. Jag lär mig att måla om från början. Det ligger ju i grunden sen innan i och med att jag har en utbildning. Men i och med att jag har inte jobbat med det så får man ta tillbaka och lära sig igen. Vad är ditt mål, liksom, ditt drömjobb? Mitt drömjobb är ju att bli målare, faktiskt. Det skulle vara jättekul. Jag tycker bara det är lite tråkigt att det inte kommit ännu. Men förhoppningsvis kommer det snart. Vad är det som är så roligt med att måla? Jag tycker det är väldigt avslappnande. Jag tycker om att se och förvandla ytor. Jag tycker om att måla alla saker. Så för mig spelar det egentligen ingen roll. Men måla tycker jag är kul. Hur ser det ut i måleribranschen? Behövs det nytt folk? Ja, nu kommer vi in i en högkonjunktur ju här i april-maj. Så nu blir det en stor efterfrågan på målare i Helsingborg. Så det är helt rätt tid att försöka få ut dem i arbetslivet.